Hello! Då kör vi! Lisa! Välkommen hit! Tack så jättemycket! Kan inte du bara berätta hur gulligt det är? Vem som sitter här utanför? Ja, alltså. Jag tycker det är jättesökt. Så här är det, om jag ska vara helt ärlig. Jag gillar ju att jobba hårt, men jag gillar också att festa hårt. Så jag har varit och festat i 4 dagar nu, så jag är så trött, jag orkar inte ta tåget. Så jag bara, jag vill ta bilen. Jag är inte från Stockholm, jag är från Uppsala, så att jag hittar inte. Så min sambo har varit med som kartläsare, så att nu sitter han i bilen och väntar. Sitter och spelar Marvel. Men han gillar det, ska vi säga. Ja, det gör han. Men du, vi brukar gå rakt på sak här. Oj då. Hur blev du så framgångsrik? Så jag har alltid varit väldigt målinriktad. Men folk ser det gärna lite fel, att så här, ah, men gud vadå, vad har du för stora mål? För jag har inte jättestora mål, men när jag väl har de här små målen så är jag väldigt målinriktad till det. Det kan vara bara att jag har en födelsedagsfest och vill att det ska bli den bästa. Eller jag ska göra en klädkollektion, då ska det bli den bästa. Varje liksom liten grej jag gör så är jag väldigt målinriktad. Och det gör väl att man kommer framåt. Mm. Vad har du något litet mål i detta nu? Jo, men jag sitter faktiskt med 4 klädkollektioner samtidigt nu. Egentligen kanske mer än vad jag får säga, men det gör jag. Men annars är det väl kanske egentligen att stressa ner som är mitt stora mål just nu. Jag har jobbat väldigt, väldigt mycket sedan egentligen 2014 varje dag. Det är stressa ner som är... Det är inte det lättaste heller, nej. Nej, men det är väl att anställa mer folk faktiskt som jag behöver göra. Men det är svårt att hitta bra människor att jobba med, tycker jag. Som är lika liksom, drivna som jag, om jag ska vara ärlig. Så är det så. Vad är det du behöver för typ av person i ditt liv? Alltså arbetsliv? Det är koordinatorer. Jag är jättekreativ och har supermycket energi och jättemånga liksom idéer och sådär. Men jag är ganska ostrukturerad. Jag har svårt med siffror, lätt att stava fel. Du vet, jag kan säga en klocka. Men som jag skrev till dig ju. Jag kommer 4. Du bara, du menar 3 va? Så där är det hela tiden. Och hur håller du det här vid liv? Mina medier eller mitt driv? Ja, men ditt allt möjligt. Ditt liv, eller så. Nej, men det kommer naturligt. Och det sa jag faktiskt, jag har en podd. Och jag sa det i ett poddavsnitt för inte så länge sedan. Att jag tror att grunden i att bli framgångsrik och inte försöka för mycket. Mm. Utan att bli framgångsrik är det som faktiskt kommer naturligt. Jag har alltid sett jättemycket upp till både Rihanna och Sara Larsson. Jag tror att det är för att jag är ganska lik båda dem. Mm. Men sen finns det saker att båda de som jag inte är lik, och där stoppas då, kan det bli så här, men gud, varför inte jag så där konfrontativ som Sara kanske? Men det är ju för att det inte är jag, utan då måste man hela tiden bara vara precis så som man är, och det är då man blir framgångsrik, och det tror jag att jag har lärt mig med åldern. Och de här nu som tittar, som känner så här, men gud, jag vill ju vara som Lisa. Ja. Liksom, de här personerna som ser dig som en förebild. Mm. Alltså, man kan inspirera såklart till en viss grad, men jag tror att jag hellre inspirerar med att man ska hitta det man är duktig på. Och göra det än att göra det jag gör. Mm. För det kommer, då går, annars går man in i väggen och så blir man inte lycklig. Liksom. Mm. Och det syns i folks ögon. Och hur mår du då? Du som känner så här, det är ändå stort att känna att du behöver stressa ner. Men det är så, alltså, det är så olika dagar. Alltså, vissa dagar är det, mår jag så himla bra och bara så mycket energi. Och liksom så där. Och så ibland känner jag bara så här, jag orkar ingenting. Mm. Men jag gillar inte att liksom boka av saker heller. För Nej. Då... Får jag så dåligt samvete? Jag får väldigt lätt dåligt samvete också. Och du har ju stylat väldigt mycket personer. Ja, och väldigt många fler ska det bli. Oh. Jag har så mycket roliga bokningar. Alltså det är så att jag bara så här, är det sant? Ah. Vem är det du ser mest fram emot som du har framför? Jag plockade ut kläder till Therese Lindgren i morse. Och du väljer ju alltid utifrån din stil. Ja, eller det är väl det kanske som har gjort att jag blivit så framgångsrik, tror jag. Att jag har inte tänkt så mycket på klienten. Så som man kanske ska göra när man är stylist. Och det har nog retat en del. Men också så här, oj vadå? Du klär ju ut folk till dig typ. Men det är som att, jag vet inte, det har funkat. För det är den stilen jag är bäst på. Alltså så här street-stil. Så ska jag börja liksom klä på folk så här preppy grej. Alltså jag vet inte, jag är inte duktig på det. Så då kan inte jag göra det. Så jag kör street-stil och så får de som vill ha det komma till mig. Är det någon som har vägrat? Nej, det är det inte. Nej. Men okej, du ser fram emot Therese Lindgren. Ja, jättemycket. Margot. Och Filip Dickman ska bli jättekul. Gud, känns som ni kan ha väldigt roligt tillsammans. Det tror jag med. Verkligen. Men om man ska titta på dem du har då. Mm. Då finns det 2 frågor. 1. Vem är favoriten? 2. Av dem jag har stylat? Ja. Mm. Och 2. Vem var typ otrevligast? Okej. Favoriten 100% Anis Dondemina. Jag tyckte det var så jäkla roligt att styla honom. Både för att jag blev väldigt nöjd med stylingen. Mm. Och för att det var, alltså,
Det var kul att lära känna honom på riktigt. För man ser ju hela den, ah, Shurdawi! Du vet, såhär, alltid. Och sen så när han kom hem till oss så var han faktiskt nästan lite blyg. Han tyckte att han var lite skakig faktiskt. Nämen! Och otrevlig. Alltså jag vet inte vad det är, men jag har inte så mycket otrevliga människor kring mig. Jag tror jag kanske smittar av mig lite med mitt såhär, tjena, tjena! Du vet, folk blir såhär. Det är inte någon som har varit otrevlig mot mig i alla fall. Nej, vi pratade lite om att du är en förebild för många och sådär. Ja. Har du märkt, hur är responsen liksom på dina sociala medier? Det är ju, alltså det är ju typ det folk skriver mest. Mm. Och jag får jättemycket meddelanden från folks föräldrar. Jag svarar på nästan alla DM till exempel. Mm. Så det är ju ofta, ja men min dotter Elinor, hon kom idag och sa att du hade svarat på hennes meddelande. Och hon är så himla glad, eller hon grät eller sådär. Ja, det, gud, det var inte min mamma. Jag bara säger, om det är någon som inte vet, jag heter Elinor. Jag kan faktiskt med handen på hjärtat säga att jag är en bra förebild. Alltså jag älskar också din självkänsla. Det är inte många som vågar säga det. Så jag brukar säga att mina två starkaste egenskaper är både att jag är ganska så här arrogant men också väldigt ödmjuk. Och det är två stycken helt motpoler. Ja, men alltså jag... Men de tillsammans har funkat liksom. Så att jag har inte svårt att ge mig själv komplimanger, men jag har inte heller svårt att ge andra komplimanger. Och det har nog gjort att det funkar liksom. Hur ska man ge sig själv en komplimang om man har svårt för det? Oh, jag vet, alltså det är bara att börja. Prata med sig själv i spegeln. Alltså, det låter skitfjantigt, men bara så här. Så fort man säger, ja men gud, jag känner mig tjock, ful, mina finnar, bla bla. Alltså du vet, det är bara att säga i spegeln att säga, ja men det här är jag. Det här kommer jag fixa liksom. Och vad fin jag är. För att det tar nästan lika mycket om man säger till sig själv som att någon annan säger det. Det finns ju en video som berör extra mycket. Tsunami. Ja. Jag kan kolla på den hur många gånger som helst och grina lika mycket varje gång. Nej, men, oj, Och den, hur många miljoner är det? Över 4 i alla fall är det. Som har sett den. Ja. Den responsen du har fått efter, hur har den varit? Återigen så visste jag lite grann att det här skulle bli en stor video. Mm. Återigen menar jag att så här, min självsäkerhet gör att jag, så här, alltså, jag vet. Jag fattar att det skulle bli något stort. Så är det. Mm. Jag förstod ju också att responsen skulle bli stor. Mm. Men sen har det blivit ganska mycket negativt också. Folk har inte varit i sådana här paniksituationer. Så det är så här, varför gjorde din mamma sådär? Varför gjorde din pappa sådär? Vad tänkte du? Varför räddade ni inte kattungarna? Jag ska inte säga att det är skrattretande. Men jag känner lite så här, men ställ dig i mina skor och tro att du ska där. Så ska vi se hur många kattungar du plockar med dig. Gud, jag får rysningar. Alltså, jag tror inte ni har sett den här videon då ordentligt. Alltså, Nej, men det var ju jättemånga djur som dog. Så är det. Och när man tror att man ska dö så tänker man inte på att rädda några djur. Du sprang ju med din syrra. Ja, gjorde jag. Ganska långt. Ja. Och släppa den här på YouTube och dela med dig av något så djupt. Nu vet jag att du är väldigt öppen med annat också, men var det självklart? Nej, men det tog ju lång tid. Mm. Jag tror att det var 11 år efter eller sådär jag släppte den. Och det var ju många år som jag inte kunde prata om det här utan att börja gråta och sådär. Alltså skulle jag sitta och berätta allting för dig nu skulle jag säkert också börja gråta. Men... Så självklart och självklart. Ja, men vi var på samma strand. Mm. Och det var då jag bestämde mig att så här, det är klart att jag ska göra typ en liten dokumentär om det här. Jag kan ju gå den här vägen som vi sprang. Jag ville också visa min sambo som var med då, vart vi gick. Och vi gick upp till det här sandtaget som vi var och kollade liksom hur det såg ut och så. Så hade han med sin drone så då kunde vi flyga över också. Så det var ju helande kanske för mig också, antar jag. Men du är öppen med annat också? Ja, alltså ja och nej, skulle jag säga. Alltså jag är absolut öppen med allt från så här... otrohet jag varit med om eller jag har råkat bajsa på mig eller såna här grejer. Så är jag lite så här Bianca Ingrosso-ig om du förstår vad jag menar. Men sen så tycker jag också att det är viktigt att ha ett privatliv. Vad pratar du? Sex vet jag att du inte pratar om. Nej, men helst inte. Nej. Vad är det som blir, jag förstår dig, jag skulle inte alls sitta och prata om mitt sexliv. men det går gränsen på något sätt. Jag känner att så här, jag vill inte outa mina ex, jag vill inte outa min nuvarande pojkvän. Nej. Jag vill visa respekt för mina föräldrar. Jag känner inte att det är... Jag vet inte. Nej. Det har inte med folk att göra på något sätt. Nej, jag gillar det, sex, men jag behöver inte prata om det. Nej. Så kan vi säga. Ja. Men är det något annat som du känner så här, det här? Nej, alltså. Visst kan jag visa när jag festar och sådär på typ min story. Men annars så kanske inte jättemycket alkohol och sånt. Jag försöker inte ha med det i vloggarna så mycket till exempel. Nej, berätta. Det känns som att det finns en tanke bakom det. Nej, men jag gör inga festvloggar. Det gör jag aldrig. Jag har aldrig gjort, tror jag. Men jag har säkert något som kommer leta fram någon. Nej, men jag tycker bara det är onödigt. Och det är så här, ska jag vara full och säga grejer och ska jag ångra mig så får jag ångest. Nej. Men sen är det också jag som är, jag fyller 30 år. Men många som kollar på mig kanske är, ja men... Säg att de är 20 då. Eller att de är 15. Det känns som de får hitta sin egen... Jag vet, de behöver inte inspireras av mig när jag sitter och dricker bubbel. Berätta, du är öppen med endometrios också. Var det något som du
kände så här, det här ska jag bara berätta för mina följare? Ja, alltså det kom väldigt plötsligt. Min mamma har det, så jag liksom, när jag tog reda på vad det var, så var det så här, men det här tog reda på att jag hade det också, och så läste jag på om det. Sen vet inte, jag har väl lagt ut någon video kanske och pratat om det i podden någon gång. Det har inte varit så att det är inte mitt, så här, min största kamp. Nej. Så, men det är en stor sak i mitt liv. Jag äter inte gluten på grund av det. Jag har väldigt, väldigt mensvärk. Mm. Jag tänker att det kan hjälpa många följare så här som... Alltså, var tionde kvinna har det. Ja. Men det är var tionde? Ja, var tionde kvinna. Oh, herregud. Så, men det är ett ord som inte folk känner till. Mm. Så jag som har mycket följare, det är klart att jag vill lyfta det liksom, om det kan hjälpa någon. Mm. Samma med, jag har haft så här, svettproblem som jag tagit tag i och gjort operation för. Ja, man kan göra operationer för sånt. Okay. Jag har bränt bort mina svettkörtlar under armarna. Det var ingen rolig historia. Sitter de på insidan? Eller nej? Alltså fråga inte mig. Nej, okay. Jag tog typ så här 28 sprutor eller vad det var. Oh, alltså för att bedöva. Och sen så bara fick jag brännskador och jag spydde på natten. Jag fick typ så här som, du vet, solsting fast brännskadesting då. Eller vad ska jag säga. Så det var ingen rolig historia. Nej. Men det har jag också öppnat upp mig om. Men så här grejer som kan hjälpa folk. Liksom. Ja, det är väl jättefint. Är det någonting som känns viktigt för dig? Ja, alltså jag har väl alltid varit en sån här klyschig friends. Du vet, jag var med i det i skolan och alltid. Jag tycker det är viktigt om någon är ensam att bjuda in. Ekonomiskt då? Det går bra. Ja, det har jag förstått. Ja. Jag förstår att du kan betala din hyra. Ja. Men du är ganska öppen där också, så att jag kör liksom på. Berätta allt. Nej, men jag har nog inte varit öppen nu på kanske ett år. Oj! Och det har kanske fyrdubblats då. Fyrdubblats. Ja. Jag har också anställt massa människor som hjälper mig som också måste ha lön. Så att det beror på också på om vi pratar om vad företaget omsätter eller vad jag tar ut i lön eller vad jag får in i mitt företag. Det är väldigt många olika. Men jag kan säga så här, jag drar in några miljoner per år. Vad liksom lyxar du till med? Nu senaste tiden har det varit så här märkesgrejer faktiskt. Fina väskor och sånt. Just för att jag kan typ. Jag kan tänka mig att det är typ 1-2 när man har lite så här börjar få ganska mycket pengar, att man tycker det är kul att gå in på Prada och köpa en väska för 20 000. Och nej, men gud, har jag köpt en väska för 20 000? Ja, typ att två. Tre. Är det sant? Men, ja. Men sen annars så är det, jag gillar verkligen att bjuda vänner också. Mm-hmm. Går ut mycket på restaurang och liksom, ja, men jag brukar skoja med min sambo också när vi är ute och äter och jag bjuder honom och han säger, jag bara, ta vad du vill, så tar han någonting och säger, vad vill du lägga till? Du vet, jag skojar med honom, vad vill du lägga till? Så det är kul. Oh. Och kunna bjuda i häftig känsla. Men framtiden då? Vart ser vi Lisa förutom hos Therese Lindgren härnäst? Men jag har ju egentligen bara stylat nu i typ ett år. Och min tanke, och så det kommer att bli, det är att jag ska styla artister i framtiden. Alltså till deras konserter. Det är det jag tycker är absolut roligast. Alltså så här utflippade, coola färger, fjädrar, alltså du vet. Alltså. Har du någon så här dröm? Det kanske vi pratar om det sen. Jag sa att jag gillade Sara Larsson och Rihanna, så det kan väl vara dem då. Om vi börjar med Sara Larsson och sen Rihanna då, kanske. Ja, med Sara Larsson. Ah. Ska det vara så omöjligt? Nej, alltså vi är lite tjenis till och med, så det kanske kan visa. Ni har hängt lite eller? Nej, men alltså, vet, vi hälsar. Ni hälsar. Nej, men man är på samma fester och sånt. Jag menar bara att det är bara ett steg bort. Liksom. Ja, men allt har sin tid känner jag också. Ah. Det skulle vara kul att ställa Bianca Ingrosso, men det har vi också pratat om. Så att jag, alltså, just nu, jag, som sagt, jag har jobbat så hårt i så många år. Så jag försöker bara surfa lite nu. Apropå surfa, vad gör du när du är ledig? Vet du att jag är aldrig ledig? Du, men det måste man vara. Ja, folk som är anställda på ställen säger det. Men jag försöker också förklara för folk att jag jobbar med att vara ledig lite grann. Jag kan vara ledig när jag vill, fast jag är aldrig ledig. Jag liksom jobbar ju med att dela med mig av min ledighet. Förstår du vad jag menar? Ja, jag bara, Såklart att jag kan få lite andrum ibland. Och då kollar jag väl på Ex on the Beach eller något sånt där. Ah. Jag gillar de här riktiga, skräniga såperna. Ja, men du, då är vi två. Är det sant? Nej, vad gillar du mest? Ja, men alltså, det är konstigt för Ex on the Beach går liksom inte ut på något. Men ändå är det där det blir så mycket drama och jag gillar ju det. Ja, inte så konstigt eftersom deras ex kommer in. Tänk dig själv om du satt i ett program så kommer ditt ex in. Du, jag hade aldrig ställt upp ett sånt program. Alltså, gud, jag kan bara tänka mig om min ex skulle komma in. Herregud, vilken rabalder. Du, jag har förberett en liten annan grej till dig så att vi kör en liten bumper. Var ska jag kolla? Nej men gud, vi kör en bumper. Jag ska hämta en grej. Ah. Så ska jag göra. Det är min tredje Q&A idag, apropå att jobba mycket. Ah. Vilka har mer varit här idag då? Pontus, karaktärer. Ja, du skämtar, var han här innan mig? Ja, han var här. Vet du, jag sa i bilen, jag bara, om jag skulle träffa, jag skulle bli så starstruck. Nej. Jo. Nej. Alltså han är min favorit. Alltså, jag lyssnar inte på något annat. Jo. Alltså han var här alltså, en kvart innan. Fan vad sjukt, jag måste säga det till Mike sen. Ja. Vad Vad har du i lådan? Varsågod, öppna.
fan. Ah. Ring en känd vän och säg att du fått skavsår och måste få hjälp att komma hem genom att hen ska bära dig. Okej. Okay. Får jag ringa till Armin? Ja, gör det. Armin Čorić. Gud, han kommer bara, var ska jag hämta dig? Hej, Fjärt. Hej, baby. Är det bra? Nej, alltså jag har fått sånt jävla skavsår. Nej, jag är i Stockholm och jag måste få hjälp att komma hem. Nej, men vad är det nu? Alltså det här är första gången jag busringer hela mitt liv. Jag är med. Jag är med i så här Expressen grej. Nej, vad kul. Ja, vad roligt. Ja, men tack för att jag fick ringa dig, älskling. Ja, men det är klart. Puss. Puss. Okej, okay, ja, som sagt, jag är verkligen så dålig på att pranka folk. Och busringar, gör det aldrig. Men jag aldrig. Älskar bara att han svarar hej Fjärt. Hej Fjärt. Alltså, ja. Underbart. Ska jag göra mer nu, eller? Nej, det måste du inte. Nej, det här är för jobbigt för mig. Inte. Men du, tusen tack för att du kom hit, Lisa. Tack så själv. Kul att ha det här. Ja. Även fast du inte vill vara här egentligen. Nej, jag ska bara... Jo, men jag vill vara här. Ja. Men jag vill inte riktigt ta mig hit. Nej. Alltså, jag var så trött så jag bara så här... Ska orka. Nu ska men... du få ner och pussa på din kille som sitter och väntar. Du får ge en puss från mig. Han kommer bara så här, är du redan klar? Du vet, han har ingen tidsuppfattning överhuvudtaget. Han har hunnit igenom några banor. Ja, det kommer han ha gjort. Ja. Tack snälla Lisa, tack och tack för att ni har kollat. Vi ses igen i nästa video. Hej då! Nu vill jag krama dig! Gullera. Ja, gud, min första busringning sen typ trean. Ja, men alltså det var jätteroligt. Vad kul. Jag älskar att han svarar hej Fjärt.